Hallå där! Vi ska prata grunder om den katolska kyrkan. Och först börjar vi med just grundfaktan, sen påven, Vatikanen och sen typiskt katolskt. Grundfakta nu då. Det. det finns cirka 1100 miljoner katoliker, alltså 1,1 miljard. Och de uppkom cirka 1054 efter vår tideräknings början med att ortodoxa och katolska kyrkan splittrades har blev två olika delar. Den katolska skulle ju själv säga att det här är den allmänna grundkyrkan såklart, så den kommer ju till äh, med Jesus. Äh, det finns i alla världsdelar som ni ser. Alla delar i världen är färgade rosa, det betyder att det finns någon mängd katoliker överallt. Viktig person är påven och viktig plats är Vatikanstaten. I Finland finns det drygt 10 000 stycken och jag såg i ett tv-program förra veckan om att det var, fanns cirka 140 000 katoliker i Sverige. Jag är helt osäker på den siffran. Vatikanstaten i alla fall, den finns i Italien mitt i huvudstaden i Rom. Europa, Afrika och Sydamerika är annars ställen där det finns väldigt mycket katoliker. Ledaren för katolska kyrkan han kallas för påven, och det här är den nuvarande påven, påven Franciscus. Man känner igen honom på hans fina leende och hans vita kläder. Påven är alltså den högsta makten i den katolska kyrkan, och han är alltså statschef. Så Han är liksom chefen för landet, Vatikanstaten. också. Han väljs på livstid, och den nuvarande påven han heter Franciscus och är nummer 266. En ny påve väljs av kardinaler. Och det här är en kardinal som ni ser längst till höger. Kardinalen känner man igen på att de har röda detaljer på kläderna. Det kan vara vitt och rött och det kan vara svart och rött. Vatikanstaten grundades 1929. och Längst upp i höger hörn så ser ni är flaggan, den statens flagga. Och den har två stycken nycklar. också ser ni Cirka 800 är i landet, Vatikanstaten. Den har yta på 0,44 kvadratkilometer. Peterskyrkan och Petersplatsen är centrum i Vatikanstaten. Den bildades för att påven och den katolska kyrkan skulle kunna göra lite som man ville. egentligen mm. Här så ser vi nu bildtagen från Vatikanstaten. Och husen runt omkring här, ni ser uppe i horisonten, de är ju... det är ju Rom. Och här bor påven, där ungefär. Och i det här huset eller taket vi står på i den här bilden, den kallas för Peterskyrkan. Det är där uppe som bilden är tagen ifrån. Platsen nedanför, där, det kallas för Petersplatsen, där samlas det ofta väldigt mycket folk som ska lyssna på påven. Och här så köar man också, ni kan nog se kön kanske, på bilden här, in till Vatikanstaten. Och sen här har vi Sixtinska kapellet och där finns det ju den här kända målningen och det finns jättemånga andra kända målningar som är målat uppe i taket där. Och det är påvens privata kapell. Okej, okay, Sen har vi några typiskt katolska grejer. då. Vi har helgon. Det här är alltså en helgonstaty. Och det här är jungfru Maria. Och Sen har vi radbandet. Det kan också kallas för rosenkrans. Och det som är längst framme det kallas för krucifix, alltså ett, krucifix ett kors med Jesus som hänger. Och det är lite mer vanligt i katolska kyrkan. Utöver helgon och radband så är det också det här med mässan att gudstjänsten firas varje dag, och att man har kloster i katolska kyrkan. Okej, okay, här har vi källorna för det här klippet och bildkällorna sätter jag in i beskrivningen. Tack för nu! Hej, hej!